Och där har ni nu era vägvisare och era lamadjur. Och bomber och granater, lamadjur igen! Ni får gärna öppna en av packsäckarna. Nu blommar asfalten. Det är inte bomber, men verkligen granater. Ädelstenar, va? Och guld och diamant, otroligt. Tack, käre solens son. Men såna presenter kan vi inte ta emot. Ja, om ni inte insisterar förstås. Åh, det är ingenting märkvärdigt jämfört med det här templets rikedomar. Ni har ju lovat att inte avslöja någonting för någon. Så ni får gärna följa med till vår skattkammare. Vi följde med inkan nerför en lång trappa till en underjordisk hall där det fanns en stor dekorerad väggplatta. Inkan satte fingret mot ett öga på ett stort ansikte. Och med ett brak sköts väggplattan upp och vi såg in i ett kolsvart rum där bakom. Med en viss tvekan steg vi in och snart ljusnade det där inne. Vi trodde knappt våra ögon. Den stora salen var full av jättekrukor, överfyllda med dyrbara smycken, guld och ädelstenar. Det här är inkaskatten som de spanska erövrarna förgäves letade efter i många år. Ja, här ska det finnas guld någonstans. Min pendel brukar aldrig ta fel. Efter många dagars vandring utför kom vi så småningom ner till en liten stad vid foten av berget. Nu så, signores, nu lämnar vi er här. Här kan ni ta tåget och sen resa vidare till ert land. Adjö, signores. Mm. Och må solen beskydda er hemresa. Ett ögonblick. Gå inte med detsamma. Du kan du hålla mitt värde lite tag, va? Ja, visst. Men vad ska du göra? Dricka vatten. Det är som han avskyr. Jag begriper ingenting. Är det vin i brunnen, tro? Oj, stackars lama. Där fick han sig en rejäl dusch. Han fick betalt för alla duschar jag fått. Det kändes skönt. Det här hade jag planerat länge. Bomber och granater.